3274 eller 3277. Vi har adern då. Eller vi har funktionen först. Vi undersöker funktionen f av x. Ja, just det. Är lika med 3x subtraherar i upphöjt till x. Vi skulle bestämma f' x. Så vi har 3 subtraherar i upphöjt till x. Läs ekvationen f'x. Vi har nu då f'x är lika med 0. Så har vi 3 subtraherar i upphöjt till x är lika med 0. Och där har vi båda led med i upphöjt till x. Jag väljer det på grund av jag vill ha positiv direkt. Så har vi 3 är lika med i upphöjt till x. Om vi tar ln av båda led, därför det vi pratar om i som är bas, så i upphöjt till x. Så ln av 3 är lika med x. Den måste gå ner så, om ni kommer ihåg den. Och den här är 1. Så har vi x är lika med ln av 3. Och det är positivt om man säger så. Gör en teckentabell och undersök derivatens tecken till vänster och höger om derivatan. Okej, nu ska vi titta. Så har vi x, f'x. Den vi är intresserade är ln av 3. Och ln av 3 är ungefär, ska bara räkna den, ln av 3, ni får räkna också det, är ungefär 1,1. Så 1,1 ungefär, ln av 3. Så vi kan räkna, och det här är 0. Vi kan titta på när x är 0. Okej. Så f' x är lika med 3 subtraherar med i upphöjt till 0. Den här blir 1, så har vi större än 0. Det blir plus där. Okej. När x är 2, ser vi f' 2. Jag glömde där att jag skulle skrivit 1 där. Så har vi 3 subtraherar med i upphöjt till 2. I upphöjt till 1 är 2,7. Så det måste vara mindre än 0 den här. Men bara för att se, så 3 subtraherar med shift ln 2. Så har vi negativ 4 där, som mindre än. Så det skulle se ut så. Och sen så. Så har vi maximi där. Så för att svara på den frågan i d, har funktionen ett max eller ett min? Så d, maximi. E, kontrollera grafiskt med din räknare. Det ska vi titta. Så jag ska ta fram min miniräknare här igen. Så har vi meny där, graf. Då har vi 3x subtraherar med shift ln x. Så vi tar draw. Skulle se ut så. Så när är det ln av 3? Ska jag titta på när x är ln av 3? Nej. Max. Ska vi ta gissel bara? Ska vi titta om vi har max? Och där är det. 1,09. Alltså det är ln av 3. Så vi har max. Tittar man på gissel, minimi. Den som kommer not found. Därför att vi har ingen minimi. Vi har bara maximi. Då så.